I Österland där en stjärna uppgick, ovanligen månde den brinna. Tre vise män efter Guds allvisa skick utsändes det barnet att finna. Från Midian komo de löpare tre som ville den nyfödde konungen se. De offrade hovor och ära, de offrade rökelse, mirra och guld. Det heliga barnet var oss så huld. De offrade hovor.